Måttfullhet och försiktighet, så lyder mottot när Stockholms stad ska representera. Men det kommunala bostadsbolaget Svenska Bostäder lägger i snitt ner 800 000 kronor i månaden på konferenser och restaurangbesök. Det här avslöjar TV4-nyheternas Jonathan Otter och Ulla Dané. Det ser ut som en resebroschyr för folk med pengar. Men det här är bilder på de slott och herrgårdar där allmännyttiga Svenska Bostäder sköter en hel del av sitt arbete. Vi begärde ut redovisningen av fester, konferenser och externa utbildningar för de runt 300 som jobbar på Svenska Bostäder. Det blev rätt mycket papper att gå igenom. Och här hittar vi allt från biljetter till Mamma Mia The Party för 1340 kronor styck, till matlagningskvällar på Kajsa Varg, femkamper på pubben och restaurangnoter från bland annat Il Conte och Cedergrenska tornet. Här på Näsby slott i Täby har man också hållit till. Svenska Bostäder, Sveriges största kommunala bostadsbolag, har 25 000 lägenheter. De flesta är långt så flashiga som de konferensanläggningar man håller till på. Ständiga restaurangbesök, övernattningskonferenser och svindyra chefsutbildningar. 800 000 kronor i månaden kostar det kalaset. Och det motsvarar 80% av hela 2016 års generella hyreshöjning. Ja, men det är provocerande såklart. Jag förstår att det är många hyresgäster som blir upprörda över det här. Vi tycker att den hyreshöjning man då har tagit ut, den ska ju gå tillbaks till hyresgästerna i form av relevanta åtgärder som gör skillnad i bostadsområdena. På Svenska Bostäder tycker man dock inte att festerna, konferenserna och särskilt inte de dyra chefsutbildningarna är bortkastade pengar. Vi måste satsa på att få en kompetensutveckling i vår bransch. Det är det väsentliga för oss att göra. Och sen måste vi också naturligtvis välja utbildningsföretag och utbildningsinstanser som vi har goda erfarenheter utav. Men en närmare granskning av några av kurserna visar att förebilden i ledarskap, som man anlitat som kursledare, är stamkund hos både Kronofogden och Skatteverket och också precis har gjort konkurs. Och att han dessutom är med i samma herrklubb som vdn. Men vdn Pelle Björklund hävdar att han varken känner till mannen eller kurserna. Hade vi inte offensivt satsat på personalutveckling, personalutbildning, utveckling av företaget, då hade vi inte uppnått de mål som vi satt upp för oss. Det är jag helt övertygad om. Så det är inte så att hyreshöjningen gick till konferenser, utbildning och fester? Ja, det är en infam beskyllning. Så fungerar det inte. Alla lägenheter inom kommunala Svenska Bostäder är inte herrgårdar direkt. Vi har träffat en familj som tvingats bo i tillfälliga lägenheter eller efter mögelskador i sin tvårummare hos just Svenska Bostäder. De blev skakade när de bläddrar bland bilderna på kursgårdar, slott och dyra restauranger. Jag blir bara mer upprörd. Alltså. Så jag vet inte vad jag ska säga. Jag börjar nästan gråta. Alltså här sitter vi liksom och gör alla de här jävla grejerna. Och sen så är det svårt att ta in det här faktiskt. När Terno Nyman och Soja Zacharias dotter fick förstahandskontrakt på en ljus tvåa med rymligt kök i Bagarmossen var de överlyckliga. Äntligen ett bra boende med närhet till både naturen och stan. Men strax efter att de flyttat in förvandlades situationen till en mardröm. Lägenheten var nämligen mögelskadad. Och samtidigt fick dottern stora eksem och problem med ögonen. Enligt familjen sa läkarna att besvären kunde bero på den dåliga inomhusluften. Hon hade kliat sönder sig. Liksom. Jag kommer in i köket och det är helt blodigt. Och så bara tittar jag på henne och då är hon liksom blodig så här, på båda händerna och alldeles sönderkliad. Och då tänkte jag att vi kan inte bo här. Så att jag bara ringer till ett motell i Hammarbyhamnen. Och så bara packar vi ner lite kläder i väskan. Och så tänker vi att vi drar. Och sen kommer ju Svenska Bostäder att hjälpa oss eftersom vi har barn. Någon hjälp att få bort möglet fick de inte av Svenska Bostäder. Och när TV4-nyheterna idag frågar om mögelskadorna hänvisar bostadsbolaget till Stockholms miljönämnd som gjorde en kontroll och avfärdade problemen. Men när familjen anlitade en egen extern konsult konstaterade svartmögel i både vardagsrum och sovrum. Den lägenheten där. Lägenheten ser de numera bara från utsidan. Och de har tvingats flytta runt på vandrarhem och korttidskontrakt i snart 3 år. När ingen tror på det. Alltså vi lägger upp bevis på bevis på bevis. Liksom. Och vi själva är också bevisligen liksom, ganska medfarna fysiskt. Och framför allt vår dotter. Och ändå så blir vi liksom så ifrågasatta. Det tycker jag har varit det tyngsta. Liksom.
Nu kommer frågan hamna i domstol. Familjen tror att Svenska Bostäder vägrar att erkänna fuktskadan i rädsla för att andra hyresgäster ska träda fram. Och efter TV4-nyheternas avslöjande så tycker de att situationen känns ännu mer orimlig. Jag har ju sett sånt här på tv, liksom att det förekommer. Men det är absolut inte okej. Alltså det här är ju kommunalt. Det är vi som äger Svenska Bostäder. Liksom, så här. Men de beter sig som att de var privatägt. Liksom. Reaktion på avslöjandet kom ikväll. När jag fick de siffrorna, vilket ju hände alldeles nyss, då så beställde jag omedelbart en extern revision. För vi vill veta exakt hur pengarna används. För personalutbildning, det är en sak och den ska förekomma. Det är bland annat därför som Svenska Bostäder nu faktiskt har vunnit pris för att vara bästa arbetsgivare. Därför att man ska satsa på personalen. Men det får aldrig vara exklusivt. Det får aldrig bryta emot den policy som vi har i Stockholms stad. Den gäller ju alla förvaltningar och även bolag. Jens B. Nordström är här nu, vår ekonomikommentator. Hur illa är det här, Jens? Det är klart det låter graverande med 800 000 kronor per månad i kostnader för representation, konferenser och utbildningar. Samtidigt skulle jag säga att de policies som ska regleras här är till sin natur alltid ganska luddigt formulerade. Stockholms stad är inget undantag. Man pratar om ord som måttfullhet, restriktion. Och det kan ju betyda lite grann vad man vill. Men det är klart att det är ytterligare graverande för Svenska Bostäder att man uppenbarligen har hyresgäster som inte tycker att de får sina behov tillgodosedda samtidigt som ledningen åker på slottskonferenser. Då kan det bli svårt att hävda just den här måttfullheten i en offentlig debatt. Vad reagerar du mest på det här? Det finns ju flera saker, men just med utbildningarna studsar jag till lite grann för. Det är mycket pengar som har gått till dem och det är klart man funderar över kvaliteten när ledarskapsutbildaren själv är stamkund hos Kronofogden och Skattmasen. Då undrar man om det här faktiskt håller måttet. Sen så kan man ju säga också att det här är inte nya frågeställningar. Det är ingen slump att media ofta tittar just på konferenser, utbildningar, representation. För att det är den största gråzonen vi har i Sverige. Det är lätt att hoppa över skacklarna där. Bara förra året så tittade vi på media på Svenska kyrkan i utlandet, deras representation. Där fick flera chefer gå. Samtidigt så hade vi också en debatt om Svenska Kraftnäts firmafest där chefen dök upp i Darth Vader-kostym. Där försvarade man de kostnaderna och det fick inte så stora konsekvenser. Så det är ett ämne med stor spännvidd, men det är väl bra att Svenska Bostäder försöker bringa lite klarhet i sin roll nu. Vad kommer det mer, tror du, nu i den här affären? Det finns ju flera saker, men just styrelsen, vad de visste om kostnadsrullningen är ju alltid intressant. Och sen hur man motiverar en del av de här resorna och konferenserna. Vad var arbetsnyttan? Där vet jag att våra reportrar Ulla Dané och Jonathan Otter borrar vidare. Och det är klart, spenderar man 800 000 kronor i månaden, då finns det en del att diskutera. Tack Jens.